som ni ser, I'm dressed like the last video. Jag ska inte prata engelska, okej. Okay. Men det är ju så att jag spelar in, som jag sa förut, flera videor på en gång om det är så att jag har massa att göra. Så att när jag inte har tid att spela in så har jag i alla fall någonting att lägga upp åt er. Men jag tänkte i alla fall visa att jag har fått hem lite saker på posten, som ni ser in det rubrika som ligger under. Det är en jättesnabb video det här egentligen, för att jag har beställt två grejer och ja, skitsamma, vi tar det sen. Då har jag köpt från eBay ett par lösa ögonfransar. De är lite, jag slog jag mig själv också, tilltryckta. Som ser ut så här. Jag kan väl säga att det känns som att det är superbra kvalitet i alla fall. Nu ska vi se, tillbaka i fokus, hej. Det känns som jättebra kvalitet, de är sköna, mjuka, de känns lätta att forma efter ögat och sådär. Och jag tror att jag betalade typ 10 eller 15 kronor för 10 par lösögonfransar. Jag har inte provat dem, jag ska göra det, jag är inte sån här jättepeten eller lösögonfransar heller. Men jag är supernöjd med dem. Och de skickades ifrån Hongkong. Och så här ser det ut när man skickar från Hongkong i sina här fina paket. Och nu drog jag om håret också. Så det var det jag köpte. Och sen köpte jag även ifrån H&M, har jag beställt en jacka som kom hem idag, som jag är så jävla glad över. Och den är från Conscious Collection, som kom ut för ett tag sedan. Och oh my god, den är så pretty. Så jag tänkte zooma ut nu så får ni se hur det ser ut. Och det är i alla fall, nu ska vi se om jag får koll på bitarna här. En grön jacka. Gud vad svårt det var att visa. Som är vanligt så här. Lite muddaktigt längst ner, trekvarts armar. Och sen så har den stenar på bröstfickorna på båda sidorna. Det här var jättesvårt att visa, hörni. Jag gör så att jag visar det bara så får ni förstå. Och den kostade, ska vi tillbaka till kameran också. Och den jackan kostade 299 kronor. Så att jag är very happy. För er som vill titta närmare så ser det ut så här på fickorna. Tycker det är dundersnyggt och den är awesome. Jag är ingen människa som gillar trekvartsarmar. Alltså de är inte så långa. Men på den här jackan var det faktiskt skönt, för alltså grejen är, jag är en sån här, är det typ, som ni ser nu, jag har liksom rullat upp ärmarna, så att jag hade tänkt att rulla upp och sy fast, eller sätta en knapp eller något, men jag tror inte att jag kommer göra det, för att den satt så jävla skönt och bra ändå, så att jag skiter det. Men det var den från H&M, 299, och så var det lösögonfransarna, och det var väl egentligen det som jag har fått hem på posten, förutom ett paket som kommer ifrån Elf. Men jag ska vara lite elak och säga att ni får inte se vad som är i denna lilla låda förrän i nästa video. Jobbigt va? Nej, men jag tänkte göra en Elf-video om den så får ni se det då. Och så ses vi i den videon. Bye bye!